plan 4. Plan 1. Filmano la fuori. Oh, ma qui non sarebbe quasi filmato. Hai detto che non è niente, non è niente. Ma io non ho non sono ok, hissen in affan. Se che devo stresse. Ma non è niente. Ma non è che niente, alla ti come a me. Non è niente, ma tu scrivi, poi, sette Nej, jag har inte chans. Det är stegrelé. För då ska jag passa på att filma där inne. För då slår det här relé för varje våning. Ja, det var den där som slog omkring. Ja, jag funderade det. Då vrids den här inne i det här. Mm. Oj, det är riktigt gammalt. Det är den här som skor till. Ska du åka? Ska du någon av åka? Jag kan åka över så kan de filma så går de med åka sen. Vad blir det när du kommer nu då? Jag vet inte hur du färsar för dig. Ja, men om vi båda kör samtidigt så slipper han liksom åka flera varje. Ja, det is the floor selector for the 1979 Kuna hydraulic elevator.
är jag nu i alla fall. Plan 5. Plan 1. Kolla här. Sen. Välkla till nya dörrar här. Plan 4. Plan 3. Hallå? Hallå? Plan 1. Det ska bara klicka mycket. Thank you.
plan 4. Plan 1.